står jag här på Sportfiskemässan 2014 med Cecilia Grönberg, även kallad Gösdrottningen. Vad tycker du om mässan så här långt? Jag tycker att det är en grym mässa. Det här är bästa mässan jag har varit på. Och det har ju varit hur mycket folk som helst. Och det är skitkul. Så att jag trivs som fisken i vattnet. Ja, det är härligt. Det är jättekul här. Vad är ditt favoritfiske? Ja, om man lyssna på mitt namn, vad jag kallas för gösdrottningen, ja. Så är det ganska uppenbart att det är just gös då, och det är det pelagiska vertikalfisket som är min specialitet då. Hur kom du in i just fisket? Hur nappar du för det liksom? Jag är uppväxt i Dalälven, ja. Bara 100 meter ifrån, och ja, det var något kall. Jag tyckte det var coolt att fiska, det verkar så häftigt, så att jag tyckte killarna gjorde roligare saker, så att jag hängde med dem. Vad är ditt personbästa? Mitt personbästa på gös, det är 10,4. Den fick jag höstas och det är en grym fisk. Så nu har jag ännu högre mål. Vad är ditt framtida mål då? Det måste ju bli väldigt svårt att nå högre. Ja, visst blir det svårt, men det är därför det är så roligt att man lyckas. Så mitt mål är väl 11 plus nu. Så att, ja, jag ska göra vad jag kan. Ja, det är ju klart. Man ska ju alltid sikta mot stjärnorna. Tack så jättemycket för den här intervjun. Ja, men